Hjärtligt välkomna till konsthallen. Till konsthallens väst, som vi kallar den här nya sidan. Och vi är mycket stolta att kunna presentera den här retrospektivutställningen med verk av Mats Åkerman. Så jag vill presentera Mats Åkerman som kommer att säga några ord. Och sen Karsten Flunkel och Sven. Varsågoda, ni kan komma fram. Bengt Thunvall. Varsågod, jag lämnar ordet till dig. Jag tror jag börjar med Bengt. Och jag ska bara säga några korta ord. Jag är alltså gallerist och har haft förmånen att få representera Mats i de 7 år som vi har samarbetat nu. Och det har lett till några kataloger och nu till den nya boken. Det har lett till ett antal utställningar både på mitt galleri i Stockholm och på gallerier runt om i Sverige. Och så har vi även haft några utställningar utomlands. Och för mig är Mats väldigt speciell. Jag samlar själv på hans målningar. Jag är helt borta hans bildar. Jag känner många ansikten här. Jag vet att jag är inte ensam om att ha blivit fångad av den fantasifulla man och hans figurer. Man har utställningar, de kommer och går, målningar kommer och går. Men det här arbetet med att nu göra den här stora utställningen där vi har 122 nummer från de senaste 5 åren och låna in målningar sedan komma en efter en har varit en väldigt stor upplevelse. Och när det nu hänger här så ser man hur jämn Mats produktion är, hur starka målningarna är, hur stor den verkligen går och rör sig mellan de olika målningarna i tiden. Och jag vill tacka Ricardo Donoso som också har nappat på att ställa ut Mats målningar här på Eklids konsthall. Och det var vad jag ville säga. Och jag är stolt och glad att arbeta med dig, Mats. Då får jag väl returnera och säga att jag är stolt och glad att få ha en sån gallerist som Bengt som har pushat och stått för en massa engagemang i den här, att få till den här utställningen. Han har hjälpt till att få till en fantastisk bok tycker jag själv, men på skryta. Den heter Alla Prima. Jag hoppas ni upptäcker att den finns till sal här borta. Och då vill jag säga att den här boken Alla Prima är ju den hela utställningen kretsar kring själva boken. Så att, utan en liten del på slutet. Men i stort sett så är hela utställningen programmatiskt byggt kring den här boken och den berättelse som står i den. Och det är tack vare Bengt som jag har fått till den här boken. Jag vill naturligtvis tacka Ricardo också som ställer konsthallen till förfogande. Tycker jag är helt fantastiskt att få ställa ut. Det är största utställningen jag någonsin gjort. Och det hade inte varit möjligt heller om jag inte kunde ha så många långivare som har varit här och lånat ut sina målningar. Tidigare sålda målningar vill jag tacka dem också. Jag kan inte nämna allihopa, men vi ser ofta när det är privat ägo på de här listorna vilka som är utlånade de målningarna. Jag vill också nämna i sammanhanget att jag har en bror som heter Thomas som har hjälpt mig med den boken som heter Alla Prima som sagt. Och han har gjort en formgivning som jag är väldigt nöjd med. Så honom tackar också, han har inte kommit hit än men han kommer senare. Det finns även fotografer och andra som jag har hjälpt till väldigt bra också som jag vill tacka för. Och jag har Hans som står där. Och han har korrekturläst allting och det vill jag också tacka för. Sen har jag min fru, underbara Jenny, som står där. Oh. Som har också bidragit med många synpunkter under resans gång. Så det är viktigt att framhålla de här personerna. Utan detta hade detta inte blivit möjligt. När man jobbar inför en sån här utställning så är det i stort sett dag- och nattarbete. Det har inte varit många timmar sedan för mig de sista månaderna kan jag säga. Jag har knappt träffat min familj, jag har misskött min hälsa, jag har gjort mycket annat dumt också. Men jag har jobbat framförallt och det, då är det bra att det finns folk som ändå tror på en. Som sitter på bänken längst där också. Då, som förstår hur angeläget det är att få göra en sån här sak. Nu ska jag inte berätta någonting om utställningen utan jag tänker strax lämna ordet till Karsten. Och då vill jag nämna att jag har alltså en avdelning längst bort där som inte utspelar sig i den region som kallas Primaborgen utan den utspelar sig i den gula regionen. Och det refererar till en tidigare bok som heter Retur, min förra bok. Och förordet till den boken skrev Karsten Thunfjell som står här. Just det. Och då menar du att jag börjar prata? Ja! Ja,
Jag är producent på Sveriges Radios kulturredaktion, men jag har också då den förmånen att ha varit kompis med Mats i 26 år, tror jag det är nu. Och jag reagerar lite grann så när jag kommer hit att jag blir lite generad på något sätt. Alltså det är så att någon man har känt länge visar sig vara en konstnär av format. Det kan påminna lite grann, jag minns när jag gick på mellanstadiet och hade en klasskamrat som var lite nördig sådär. Men som visade sig spela piano helt fantastiskt. Han satte sig ner och drog fyrolit på vårt piano hemma i vardagsrummet. Och jag blev liksom alldeles blossande generad. Jag vet inte vad det är, men när någon visar sig vara sådär skrämmande begåvad så reagerar man nästan med att man blir generad av all den här kraften i det konstnärliga uttrycket. Och lite grann känner jag så här också. Jag har ju alltid betraktat Mats som en väldigt skicklig målare och med då kanske lite överdrivet intresse till exempel för ångbåtstrafiken i skärgården och sådana saker som kan kanske anas här på någon bild. Men att han sen skulle liksom växa i sitt konstnärskap och skapa en helt egen värld och också något som kan liknas vid ett allkonstverk som är ihopsamlat i den här boken nu, Alla Prima. Det gör mig faktiskt lite generad och nästan så jag vet inte riktigt hur jag ska förhålla mig. Men det är ju, det var väldigt, väldigt kul att liksom följa dig under det här. Och från början så målade Mats abstrakt expressionist skulle man kunna säga. Så han jobbade med olika former som var väldigt skickligt utmålade med väldigt bra volymkänsla. Alltså lite grann skulpturalt måleri kan man säga. Och sen så smög det sig då in fragment av kartor i de här bildmotiven. Och sen hade han också då återkommande anfall av figurativ konst också. Alltså att han råkade bli figurativ då och målade skärgårdsbåtar och skärgårdsmotiv ibland. Men så småningom så har han alltså den här speciella nostalgiska världen som ja, i alla fall som jag kallar den, har utvecklat. Och där delar ju vår gemensamma ålder. Jag tror vi delar den här erfarenheten att när vi blev vuxna eller började komma igång så här, ut och resa vid 18, 19, 20 års åldern, så var ju den reselitteratur som fanns då ofta lite daterad. Och vad jag läste då när jag skulle längtade ut i Frankrike, vi var utvecklade en frankofili på varsina håll innan jag kände dig. Ja, men det är gemensamt. Det har vi gemensamt nu. Och de här böckerna då som jag gick och lånade på biblioteket var så här, Om ni reser till Paris av Sigge Hommerberg eller Om ni reser till Frankrike. Och de böckerna var ju gjorda för de här, alltså efterkrigstidens bussresor, när man åkte på bussresor i början av 50-talet och fick lite olika handledning vad man skulle titta på. Och de bilderna är ju de man ser här tycker jag, de bilder som finns i Sigge Hommerbergs böcker. Och det var fortfarande de som gällde i slutet av 60-talet och 70-talet innan så att säga tågluffargenerationen hade börjat manifestera sig med egna resehandböcker och en yngre generation kom fram. Det var fortfarande så att ville man kolla och få lite goda råd inför resan så var man fortfarande kvar i det 50-talet. Och det suget i de bilderna känner jag här. Och det var magiskt på något vis från början när de började måla på det här sättet. Och dessutom jobbade väldigt mycket med dis och dunkel, ljusdunkel och så.